Hallå och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi äntligen ta reda på vad som finns i Area 51. Så jag kollade in om en hemsida som heter Keymailer, som man kan få lite keys för att göra content till och sådär. Och då hittade jag det här spelet, Area 51. Och jag tänkte att det kunde vara passande eftersom att det är hela den här meme-grejen just nu med Area 51 och allt det där. Så jag tänkte att vi kan prova detta och se om vi kan få svaren på vad som finns i Area 51 i det här spelet. Vi får se. Så vi kör play. There it is. Area 51, where they keep the aliens. We're all gonna climb over that fence and rush them. They can't stop us all. Okej, okay. Så det var en liten cutscene där då. Oj, okej. Okay. Nu är det runners. Oj, hjälp. Okej. Så här är en alien. Vi hittar en alien direkt. Rescue. Nähä. Hej. Kom med mig här. Har jag räddat honom eller? Jaha, jag måste göra så. Okej. Jag räddar en alien. Okej. Kom fler vakter. Okej, kontrollerna var jättesvåra. Det känns inte som att jag slår dem. Jag tror jag gör det. Vänta, får jag liv så fort jag dör dem? Wow! Wow! Är det UFO? Rädda han! Okej, stage 2. Ska jag rädda dig? Nej! Jag dog! Vänta, hur dog jag? Jag är en Naruto runner. Jag ska inte dö. Okej. Okay. Jag antar att vi ska rädda aliens då. Där. Dodge alla kulor. De har ju rätt ju. Är man Naruto runner så dodgar man ju typ... Okej, där blir jag träffad. Man dodgar ju typ alla kulor nästan. Alien. Behöver hitta fler aliens. Det här är en vakt. Jag tar ut han. Aj. Okej. Okay. Den är den. Spring! Kan jag springa snabbare? Okej. Okay. Har vi en vakt? Har vi två vakter? Han till alien! Okej, okay, har vi... Ah! Här har vi massvis med vakter. Vad är mina... Vad är min backup? Är det bara jag som raidar Area 51 nu? Jag ser några rock throwers i alla fall. Wow! Okej, vänta, vi måste gå bak här lite. Alien! Rädda dig! Nej! Tre stycken. Kan man inte spela som... rock throwers? Class, där! Runner, rock thrower, Kyle och Londoner. Okej, okay, hur väljer jag? Måste man gå upp i level eller? Hur kommer jag i den här menyn? Okej, okay, så jag antar att vi måste spela mer för att låsa upp flera klasser. Ja, level där nere står det ju. Okej, okay, så vi måste så här spela mer för att liksom levela upp och kunna spela som rock throwers och Kyles och Londoner. Okej. Okay. Så, där har vi en vakt nere. Där borta har vi en alien. Ah, var det precis en sten som studsade på mig? Det är ju OP var en Rotorunner. Man dodger alla skotten och stenar studsar på honom. Okej, okay, jag såg en alien här borta. Här. Sådär. Där är du räddad. Oh. Jag kan inte ens hoppa över kulorna också. Det var ganska enkelt att lista ut vad som fanns i Area 51 dock. Det var inte mycket, alltså liksom, det var inte så att aliensen gömde sig precis, de bara stod här ute på planen. Ja, här har vi en till. Oh, jag studsade på hans huvud. Där kan han skjuta varandra. Skjut mig.
Det ser ut som att han sköt sig själv. Eller vänta, han sköt sin polare, ser det som. Inte mycket damage jag gör ändå. Visserligen, de har vapen, jag har händer, så det kanske förklarar saken. Okej, okay, så. Oh, här har vi. Någon med lågt HP, här har en till som har lågt HP. Där var en alien. Nice, nice. Här tar vi en till. Ah! Jag borde inte stå där. Va? Skämtar du? Jag är snart i level 9. Nej, va? Skämtar du så nära? Okej. Det borde räcka att bara rädda de här aliensen. Så borde det vara färdigt. Så ja, okej. Så nästa runda så ska vi kunna köra som Rockthrower så. Okej. Vi tar menu. Class selector. Och Rockthrowers. Känner på vi. Så ja. Vad så tror jag att kasta. Eller att sätt träffa rätt. Jag ser den här. Det var väldigt svårt att träffa. Där. Räddar vi han. Om det fler nu så får vi rädda han. Kan jag träffa? Alltså jag vet inte hur effektivt det är om jag ska stå själv och kasta. Jag behöver ha någon med mig, känns som. Ja, här borta var det massvis med människor. Gå till dem. Eller här. Oj, han dog snart. Vi följer med den här ögonen med människor. Ska jag skada mina egna teammates? Ingen aning. Han dog snart. Det känns som att stenarna är lite random hur de kastas. Okej, kan jag ducka på något sätt? Ah! Här finns en vakt. Död handfot! Oh! Okej, okay, jag kastar med kontroll också. Okej, okay, han alien. Där. Oh, den. Ah. Lågt HP. Headshot. Det är en alien. What? Vad tog den vägen? Där är den. Okej. Sådär. Då tar vi en alien. Sådär. Är den till alien eller? Här. Så, nu börjar nästa stage starta. Hur kastar jag de där stora stenarna som de kastar? Nej. Okej, okay, där var... Men ja, detta var Area 51. Jag kommer lägga länk i beskrivning till spelet. Det är lite dyrt kanske för vad man får så, men ni kan kolla in det kan ni göra. Om ni tycker det ser intressant ut, se om ni kan köpa det på någon rea eller något sånt där. Eller om ni tycker det ser så intressant ut så ni till och med köper det nu.
Så ja, tack så mycket för att ni kollade. Och så ses vi snart igen. Hej då.